Kära teaterpublik och blivande abonnent. Varmt välkommen till Östgöta teatern och höstens program som vi tillägnar hjärtats två delar. Passionen och empatin. Äntligen återkommer musikalen Come From Away. En underhållande och hoppfull berättelse om solidaritet i skuggan av krig och terror. En berörande påminnelse om människans förmåga att hjälpa varandra när det verkligen gäller. Musiken består av nyskriven världsmusik med allt från östeuropeisk till irländsk folkmusik och afrikanska rytmer. I regi Marcus Virta, som stod bakom publiksuccén Amelie. Höstens andra premiär är Almqvists klassiker, den romantiska tragedin Drottningens juvelsmycke, som tar avstamp i maskeradbalen där Gustav den tredje skjuts och det som händer därefter. Och som kretsar kring en av den svenska litteraturens mest mytomspunna figurer. Den normbrytande androgynen Tintomara. Och hur hen förtrollar och omkullkastar allt och alla från alla samhällsskikt. Och där svartsjuka, kärlekstörst, hämnd och besatthet leder till mord, förgiftning, undergång och maktkamp av episka mått. Samtidigt finns det mycket annat att avnjuta. Våra nya teaterbarer, samtalskvällar, nycirkus, utställningar och happenings. Och så det att vi öppnar två nya scener. En ny X-scen och en källarscen i teaterhuset i Norrköping. Varmt välkomna till Östgöta teatern, allas teater.